Men tjena och välkomna till Bona folkhögskola del 2. Och jag säger väl först och främst glad andra advent. Och hoppas ni har det underbart på er andra advent och vid stundar och juletider. Men Bona folkhögskola del 2, den gamla Vänsterpartiets marxistiska skola, som gick i konkurs, som ni hörde i del 1, men som idag drivs i en helt annan regi och finns fortfarande kvar. Så som vanligt, gilla, dela, prenumerera och för Guds skull dela gärna avsnittet på era sociala medier. Det skulle jag uppskatta. Då skulle jag bli superglad. Då får ni ett stort hjärta av mig. Så dela på era sociala medier, dela till era vänner och luta tillbaka, så ska vi gå igenom de 2 sista byggnaderna här i Bona. Så länge, häll upp en kaffe och kolla! Det här fint golv, vet du. Det gör oss några ljus här, men det är mer ner i källaren är det ju sådär lite blandade förrådsutrymmen, skulle jag säga. Omklädningsrum. En bastu hade de här nere. Inte så mycket mer att orda om liksom. Nödutgång. Som ni ser. Vad hade vi här inne? Det var bra. Ja. Stora utrymmen liksom. Vi tar oss vidare bort här. Jag har någon gammal fin lampskärm. Ja. En ytterdörr. Ja, det är lite sådär kringelikrok-byggnad. Många små vrån. Men jag tänker att arkitekturen måste vara ungefär. Den är snarlik med sanatoriumet. Som sedermera blir sjukhus. Och sedan uppfostringsanstalten där. Allting hänger ihop i det här området. Det gör det. Men jag tänker vi kliver uppåt. Har ni fått en snabbtur i källaren liksom. Sönderslagna rutor. Lite kuriosa eller intressant att veta är att i Bona så bor det 64 personer. Så ett litet samhälle helt enkelt. Det måste ju varit här hade nog många kanske sin bästa tid i livet när de studerade, skulle jag tro. Mycket glädje. Skulle jag tro. Det är skitroligt.
Men här måste de ha bott på den avdelningen, tror jag. Känns som. Lite smårum här och där. Som ni ser, smårum. Toaletten. Någon disco något slag som bara står där. Något stort samlingsrum. Blåser det då. En kök här liksom. Lila kök. Ja, så kan det se ut också. Ett mer falukorv. Ja, okej. Candy flip. Ja. Ni ser ju, ja, det är ju fantastiskt fint. Ja, det finns ju en våning kvar och där är det lite speciellt faktiskt. Men det är en väggmålning också. Ja. Nu ska jag ta oss upp på den översta våningen. Hissen, ja. Tar vi oss upp här. Det har ju flagnat. Vad ser det? Ja, det har flagnat. Ja. Skarpt ljus idag. Min telefon, det var inte igår. Vi går bortåt här och kikar. Någon säng som står. Annat litet rum. Nödutgången är bort här. Vi kliver på här. Nu går vi på toadörren då. Det är som ni ser. Ja, här är nödutgången självklart. Lite mjukt i golvet här och där. Man får liksom vara lite försiktig när man går. Fastnar jag. Här lutar golvet. Så här har ett blått köksutrymme. Ja. Men det ser ju. Svartmögel. Usch. Men det är lite speciellt där när vi kommer in hit. I det här rummet. Tegelgolv. Tegelgolv. Jag är lite förvånad faktiskt. Hur tegelgolv över hela rummet. Ska vi se.
Väldigt fascinerande. Ni ser. I tegelgolv. Hela rummet. Och så högt i tak. Tyvärr så det kom in ett par fåglar som har dött här, 3 stycken stackare. Så det är en balkong då. Där nere är parkeringen som ni ser. Ja, det är lite blåsigt idag. Det är liksom om det är en försenad höststorm som är på gång eller vad det är nu. Ni ser ju. Fantastiskt. Så nu är det mörkläggningsska delen. Nej, vi tar oss ut här. Vi väntar på revolution feminist. Okej. Pentry. Lila dörrar liksom. Nej, men nu klipper jag mig ner lite grann. Så nu har jag klippt mig på utsidan. Så nu var ju den här byggnaden vi gick runt. Den senaste. Och så första var ju den där borta. Och nu kommer vi till den sista området. Det blåser väldigt idag. Lite röda bär. Men då jag ser igenvuxen trädgård. Ja, det blåser väldigt. Men nu går vi in här och kikar. Nästan identisk med den som var första vi gick in i. Inte riktigt identiska. Så vi går in. Kikar här. Lite annorlunda uppbyggt. Här har vi några rip. Ja. Stor lokal. I min värld så tror jag att det här var utbildningslokalerna. En toalett. Det känns nästan så lite logiskt här för att här är en öppen kamin, liksom öppen braskamin. Ljudisoleringsmattor i taket. Som ni ser. Så jag skulle tro att det här var utbildningslokal. Som ni kan se. Men nej, jag har hållit bra också, men det är väldigt ljudisolerat. Dovt här inne. Men det är mycket sådär skit på golvet. Lite pentry. Här kan vi se den stora byggnaden jag var inne i. Där och där är den första. Klädhängare. Ja, självklart. Källare och en våning upp. Vi börjar med källare. Ner i källaren. Och det här avsnittet, som sagt, jag delar inte upp det. Det blir runt en halvtimme. Ja. Vänta minst 5 sekunder innan du slår koden. Japp. Nu kan vi det. Så kommer jag ihåg det nu.
Slå inte in koden, ni måste vänta 5 sekunder minst. Arbete, inte allmosor. Ja. Där har vi något. En slogan. Och då tänker jag på mig själv, den slogan funkar inte idag. Hur samhället ser ut idag, det kan vi inte gå in på i den här videon. Men jag skulle säga att folk förväntar sig allmosor idag. Japp, nog sagt om det. Annars blir det väl någon som blir arg på mig. Så får du inte säga, Thomas. Fy dig! Då säger jag som vanligt, gillar ni inte vad jag säger så är välkomna att säga något annat. Så kanske jag ändrar mig. Men det här är så lågt byggt liksom. Ska vi upp en våning igen då? Spegel, spegel, väggen där. Ja, det släpper i taket. Påkastat bygge. Min telefon. Stora öppna rum. En litet kök. Fint väder har sol, men det blåser. Ja, jag är liksom fallet. Vi har den lilla utvändiga turen nu, så ska jag ta den. Jag är klar här. Så nu har du följt med i de 3 byggnaderna, så att nu blir det en liten utvändig runda. Så nu klipper jag mig ut. Lite utvändig tur nu. Den byggnaden var ju inne i nu då. Fruktansvärd igenväxt. Jag tänker att vi ska ta en liten runda här nu på området. Gå runt och kika lite grann. Det är fantastiskt tråkigt att se. Långt fram här så finns det en källarsektion. Det är tvättstugan. Gör det. Man kollar på väggen. Fantastiskt fint. Parkering förbjuden. Nej, no shit. Nödutgången. Så då har man tvättstugan nere där. Jag tänker vi ska gå runt här i blåsten. Som vanligt. Här borta har vi en fantastisk flaggstångsstolpe. Istället för de moderna jävla skiten som står där så har vi ju faktiskt en äkta i sten.
Otroligt fin stolpe. Fantastiskt fint. Och så hade de såg jag då i trädgården, så hade de ett trädäck. Där de möjligtvis kunde sitta och chilla. På sommaren och våren. Ser jag. Jag tänker att vi tar ett varv bort här. Nu har ni ju liksom hängt med i Bona folkhögskola då. Den gamla folkhögskolan. Och som vanligt. Gilla. Kommentera. Både bu och bä. Och självklart prenumerera om ni inte gör det redan. Och sprid kanalen till era vänner. Skulle uppskatta det. Och jag tackar för senaste kommentaren på att någon hade kommenterat en väl underskattad kanal skulle ha flera 100 000 prenumeranter. Tackar för den kommentaren. Värme hjärtat. Så som vanligt. Glöm inte bort. Nu har ni ju sett del 2 av Bona. Ge mig lite feedback vad ni tyckte om stället, om ni tycker det var intressant eller om ni tyckte det var blaha. Och som sagt var, glada andra advent. Det är en viktig sak att komma ihåg. Vi stundar jubletider och vi kanske ska sjunga Sankta Lucia. Nej, skämt åsido. Men glad att ni tittar på mina videos och att ni kommenterar och gillar dem. Men som jag sa i början av videon, dela för Guds skull på era sociala medier. Det skulle hjälpa kanalen jättemycket. Så dela på era sociala medier så folk upptäcker kanalen och njut av det decembervädret, höstvädret. Och nästa vecka så är det nya avsnitt och den här gången har jag gett mig in i gamla sågverk som är från 1600-talet. Tidiga skrifter står om 1600-talet. Ett sågverk är intakt, saknar turbiner. Det andra är en fantastisk ruin så att det kan vara ett fint utblicksmål till våren för er som tittar. Så håll utkik så kommer det avsnitt i veckan också. Och så länge, adios.